Täällä on nää säävää. Hän siellä... Pankkia skiten on tuon. Klappan då! Klappan då! Ja! Oh! Smisk! Men får inte de FF för att den... Ge den till Otter, han behöver den. Wow, okej, okej, wow. No comment. Han behöver den. Alltså, Johan, du är dum i huvudet. Du är fan dum i huvudet. Smisk! Vad gör han? Oh lord, det vad som händer innan det händer. Nej men han typ kuar i luften så han på en dubbelhopp man. Rip. Ja, äcklig människa den här alltså. Albi, jag kommer. Jag Sonjas. Jag hoppar in. Jag är inne. Oh, wow. Oh. Det där var epic. Macke, vi möter den där jävla killen. När du hookar så kan ju han äta honom så... Jajamän, det är så det går till. Bara i det läget så dödar vi de här jävla hororna. Nu kör vi. Lugn. Vad hände där? Ja men där, fan, jag väntar det är en jävla timma på det jävla gamet för helvete. Kolla om du får random tower hit nu. Jag ska disrespekta hans damage här. I don't give a fuck, I don't give a fuck. Oj, vad snabba han är med sina boots. Lantern, please. Jag drar nu. Hej då. Nu är jag här. Nu är jag här. Egar. Smisk! Jag ska fan döda henne alltså. Jag ska fan mörda henne. Hjälp, Ida. 5, 4, 3, 2, 1. Så blir jag. Man kan jag flasha på en in i din kuh. Det där är tufft. Hur fan spelar man här champions? Man, alltså han har svinsår och lyra, så jag lovar. Jag har spelat honom. Där. Så nu smälter det. A few moments later. Där. What? What the fuck, vad damage gjorde? Det där var legit. Jag kommer från topp. Eller från river. Hej då. Eller jag tror inte. Can't milk those. In my wrong, cause I wanna get it on till I die. In my wrong, cause I wanna get it on till I die. Get it on till I die. Get it on till I die. Y'all remember me. Only wish to breed, I explode into a million seeds. Y'all remember me. Legendary, live eternally. Hurry me in pieces, cause they fear reincarnation. Niggas screaming peace, cause they fear when my squad face them. Take them to places, take the face, then erase them and break them. Murder motherfuckers out of weight and equipment and base. Blast me, but never ask me to live a lie. Det här är bra. Hej då. Nu, snabbt. Jag låter spärra. In my wrong, cause I wanna get it on till I die. In my wrong, cause I wanna get it on till I die. Get it on till I die. Get it on till I die.
till I die. Get it on till I die. Get it on till I die. Y'all remember me. Smisk! Oh my, hallå? Vad gör han här? Va? Like? What the f- Värt. Åh herregud. Va? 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 Och så går du in igen, du ser ful. Nej, hon dör inte. Hon dör inte. Hoppa, hoppa. Ja, jag har Nautilus Superino. What the? You ain't going rough enough. Oh, Insurgency för 20 spänn. Ja. Malmö. Har ett spel som är så här asfränt för 20 spänn. Insurgency, det ska vara så här as tactical realism shooter. Kolla på det, kolla på det. Va? Jag ser det exakt sådär med samma hypade röst igen. För riktigt, jag har kört det innan, det är svinkul. På det, mamma, sluta för riktigt, det är skitkul. Nej, de vet inte att vi är här, kom. Kom hit. What? Kom, kom. Han är så jävla fucking rökt. Oh! Vad? Ska vi dra den där next level invaderna som jag drog förra? Ja. Okay, alla ställer sig här. Nej, alla ställer sig här. Gör det. De kommer gå förbi. Jag lovar dem invadera med sitt team. Kommer skjuta bara den som är längst bak. Okej. Okay. Fortare. Alltså det här är så next level alltså. Hur kan det funka flera gånger? Det är next level där. I did not, I get that. I'm always drunk for my ass. But that's just because you're a baby girl. Most of the time I'm always drunk for my ass. And if you wanna hear the rest, baby, this is the story. Can I go on a run? Solid, yo. Get the fuck out of my face. Smisk! Okej, vi livar. Ej, vi stannar här ända tills gården spånar och så tar vi en av dem. Okej? När den är low. With you little stupid ass, I don't give a fuck, bitch. I don't give a fuck about you or anything that you do. Men de är här. Malby. Hooka. Oh! Going towards the bill, yeah. And every day I wake up celebrating shit. Why? Jävla nya ostbullar. Hon är tiltad. I just dodged a bullet from a crazy bitch. I stuck to my guns, that's what made me rich, that's what put me on. I don't give a fuck.